Ja, hejsan. Alla glada och icke glada. Jag råkade för en gångs skull sätta på Allsång på Skansen. Och det där jädra skiten, eller ursäkta, det där jädra skräpet som de sjunger där. Varför kan de inte sjunga på svenska för? Vi bor ju i Sverige för tusan. Vi betalar en himla massa som vi tvångsbetalar till det här skräpet som vi får uppleva på tv. Allsång på Skansen. Jag saknar Bosse Larsson. Hanses agenda, det var grejer det. Vi bor i Sverige och det är vårt land. Vi ska ha svenska musik, svensk musik med svensk text. Jag förstår nu varför vi blir tvingade att betala den här licensen. För inga svenskar som jag känner är intresserade av sån här förbaskade skräp som vi får se på Allsång på Skansen. Titta på Liseberg. Där är det något bättre. Jag hoppas det i alla fall. Annars kan de lägga ner både Allsång på Skansen och Allsång på Liseberg. Det behövs inte i så fall. Då kan andra anordna andra riktiga allsånger med riktig svensk musik. Det är det vi vill ha. Det är det vi betalar för. Skäms på er som gör något annat. Och hån, det är ett hån mot svenska folket. Och så sen till en helt annan sak. Förr i tiden, när det gäller skräp, sophantering. Förr i tiden gick man ut på gården för att slänga skräpet. Nu får man gå hur långt som helst för att slänga det där skräpet. Jag skulle vilja veta om våra politiker, om de, hur långt de går för att slänga sitt skräp. Nej, de ska tvinga på oss att gå hur långt som helst. Och stackars de som är äldre, hur ska de klara sig för att slänga sitt skräp? Det är ohygieniskt detta. Är vi tillbaka till Lort-Sverige igen? Eller? Det är så här nämligen att i Örebro, där får de slänga ner sina sopor i sopnedkastet som vanligt. Varför kan de inte tänka med huvudet här? Okej, det var allt för idag. Slut för idag. Tack för idag. Och glöm inte. Ja, just det. Mm. Hej då.